Tja! Jocke Björne här. Jag är lite nyfrälst i Power Platform som är en low-code, no-code plattform för vardagsdigitalisering. Ja. Där man kan göra massor av coola saker utan att börja koda eller kunna så mycket om kod. Jag lyckas bygga egna appar, det är helt magiskt äntligen. Det hände en hel del runt Power Platform på Ignite och man pratade mycket om det. Det var ganska stor uppståndelse runt det. Det var mycket folk som sprang hela tiden. Berätta lite mer. Vad hände? Vad pratar man om? Om vi börjar med Power Apps så har de bytt namn till Power Apps. Det var helt magiskt. Ja, det var den stora grejen tror jag. Det var egentligen det. Så att, tack för avsnittet. Power Apps det byter Power mellanslag Apps. Och det är för att det ska hänga ihop så att alla produkterna hänger så. Power mellanslag någonting mer. Ja, precis. Och då har vi till exempel Power Automate också. Som i sin tur är det som vi förut kallade för Office 365 Flow. Microsoft Flow, ja. Precis. Ja. Flow. Så den har egentligen bytt namn. Ja. Sen så, och det är den här Flow är ju den som i sin tur kan bygga automatiseringar till 275 olika konnektorer. Ja, och det kommer till varje dag. Kommer till nya. Ja, precis. Så att, den är för att bygga dina egna flöden om du nu vill automatiserade flöden. Säg att du vill hämta Twitterflöden eller vad du nu vill göra för någonting i den här. Sätter en trigger, du sätter aktiviteter, du kan säga if-flöden och allt möjligt. Du gör massor av coola saker. Ja. Vi har flera kollegor som har byggt att varje gång de får ett bifogat dokument så sparas dokumentet i deras team eller att de sparas i deras OneDrive för business och sådana saker. Du har ju en poddkollega som jag vet byggde ett flow-flöde för när han fick ett mail med ett servernamn så startas den servern automatiskt och sådana grejer. Så det går att bygga ganska coola saker. Jag håller på att titta på om jag kan automatisera min familj i den här också. Lycka till med det. Ja, faktiskt. Jag tror det kommer bli ett Ignite-talk då i så fall om jag lyckas med det här. Men runt Power Automate så la man även till viss funktionalitet vilket fick nästan så här sus genom publiken på keynoten. Dels många som blev glada och så var det några som inte blev så glada. Ja, de la till en funktion de kallar för UI Flows. Och vad det är för någonting är en RPA-funktionalitet. Och RPA är? Robotics Process Automation. Just det. Så det är ett sätt för dig att tänk till exempel, lek med tanken att du får fakturor skickade till dig i jämna mellanrum. Absolut. Du kanske inte får det, men vi låtsas att du får det. I de här, eller dokument som ser ungefär likadana ut varje gång. Det behöver inte vara exakt likadana, men ungefär likadana. Informationen i de här pdf-erna som kommer skulle du vilja ha in i en Excel-fil. Då kan du med hjälp av den här UI Flow se till att du tar in, mailen kommer in, de tar dokumenten, lägger dem på din OneDrive for Business. UI Flow har en inbyggd AI-motor som har dokumentigenkänning. De har redan gjort teckentolkning och tolkning på de här sakerna. Så du pekar ut att här finns adressen, här finns det. Och sen så tar den och trycker in det här, exempelvis en Excel-fil. Just det, för det är det här man pratar om med RPA, att den ska kunna ersätta monotont arbete. Det gör manuellt. Det som inte går att automatisera via script API och sånt saker ska du kunna liksom titta på skärmen, klicka där. Ja. Lite som makro fast ännu mer avancerat. Ja. Och det finns ju företag som UiPath, Blue Prism och många som jobbar med RPA. Precis. Men nu lägger alltså Microsoft till den funktionaliteten. Kanske inte lika väl utvecklad som dem, men fortfarande det här är early stage. Ja, och det här som det finns nu så kan du börja köra, du kan köra här nu på en gång och börja använda om du vill. Som manuella triggers på det här. Sen så vad som kommer att komma det är ju även RPA så att du kan ha som körs helt offline, eller alltså du inte ens är där. Just det. Så då kan du köra dem på virtuella maskiner som ligger någonstans eller liknande. Så att den gör jobbet åt dig. Sen har de ju precis som du säger, de är inte riktigt kommit lika långt som de etablerade RPA-leverantörerna. UiPath och men det här är väldigt långt. Jag skulle säga, du löser minst 80%. Så för de flesta människorna så kommer man kunna komma igång här. Och då ingår det här, mycket av det här i Office 365-licensen som man har. Det är som Power Platform. Så det är bara att börja använda. Jag tror att det är väldigt många ställen man ska kunna använda det här. Och du behöver inte göra ett stort digitaliseringsprojekt heller, utan du kan göra det själv. Nej. Och sen så vänder man sig till de större mer, som då säkert kommer bli nischade inom sina och bli supervassa på specialområden. Och saker där inte kanske Office 365 är med utan det är andra produkter och saker. Ja men coolt. Så Power Automate, UI Flow, RPA-funktionalitet. Ja, vi lägger med lite länkar till några stycken bra funktioner också. Grymt. Tack. Tack själv. Hej. Hej då.